I den här podcasten ska vi prata om löslighet och kroppens kemi. Hur tar vi reda på vad som är farligt? Vad är bioackumulation, biomagnifiering och bioaktivering? Och hur funkar kroppens kemi? Matsmältning, immunsystemet, DNA, hormoner, nerver. Ja, lite av det här ska vi dyka ner i. Dagens viktigaste budskap är följande. Skilj på begreppen bioackumulation, biomagnifiering och bioaktivering och lär dig att förklara vad de är för någonting. Det andra. Kroppen är komplicerat. Det här med orsak och verkan i kroppen är riktigt, riktigt, riktigt svårt. Och en av orsakerna till att det är svårt är att det kan bli synergi. Att summan av deleffekter blir större än effekterna var och en för sig sammanlagt. Till exempel rökning och asbest. Vistas du i en miljö som innehåller asbest och röker så blir risken mycket, mycket större att du får lungcancer än om du lägger samman risken för rökning och risken för att vistas i asbestmiljö. Och det tredje budskapet är att det finns vissa tumregler. Först, sätt dig ner och diskutera gärna med någon annan. Hur tar man reda på om något är giftigt, cancerframkallande, miljöfarligt eller om något är nyttigt? Ja, det där är inte så lätt. Och man kan göra olika studier för att försöka komma fram till det, men samtidigt kan man kritisera de studierna. Och det är därför som det ofta tar lång tid innan man kommer fram till något som i efterhand kan verka helt uppenbart. Låt oss säga att det här är en karta över en stad där vi istället för hus har prickat in de människorna som blir sjuka i en viss sjukdom. Finns det ett mönster i det här? Är det så kanske att här borta går det en gata? Och de som bor nära den gatan, de utsätts för mycket av någonting som gör att de blir sjuka. Ja, det här är inte så lätt. För rent statistiskt så blir det mönster även när det inte finns ett bakomliggande orsak. Det blir vissa fläckar där ingen blir sjuk. Och vissa fläckar där många blir sjuka, rent statistiskt. Så hur tar vi reda på vad som är farligt? Ja, man kan göra epidemiologi. En randomiserad studie. Man utsätter personer för någonting. Oftast är det medicin när man testar på det här sättet. Man väljer ut patienter som har en viss sjukdom. Och sen så slumpar man ut vilka som ska få det här nya läkemedlet som man tror på. Och vilka som bara ska få ett sockerpiller. Kohortstudie. Kohort kan jag säga kommer av ordet kohort som romarna använde när de stred. Om ni har sett Asterix och Obelix. Så romerska soldater bildar en kohort, en väl sluten grupp med sköldar runt omkring. Och därifrån har man fått namnet för kohort. Så om man följer en viss grupp människor som till exempel föddes ett visst år så är det en kohortstudie. Fallreferensstudie, klinisk prövning, dubbelblindstudie och så vidare. Det finns en massa olika. Ni kan slå upp de här på nätet om ni vill veta mer. Men det finns givetvis problem med de här sätten. Det kan finnas etiska problem. Ska man utsätta personer för en randomiserad studie om man vet att sannolikheten att de dör om de får sockerpiller är jättehög? Ebola-utbrottet 2014, där gjorde man faktiskt så att man gav läkemedel som inte var testade på människor till patienter. För man såg att vi kan inte göra en randomiserad studie här. Vi måste ta till alla medel, även de som vi inte är riktigt säkra på. Ett annat problem är, även om man hittar en korrelation, så är det inte säkert att det ligger ett orsak-verkan-samband mellan. Och det kan finnas en samvariation. Det kan ju vara så att de som är vegetarianer motionerar mer, till exempel. Eller också är det inte så. Och sen kan olika saker samverka. Som till exempel med rökning och asbest. Röker man så drar man i sig mycket partiklar. På de här partiklarna kan asbest fastna och då drar man ner asbest i lungorna och man har större risk att få lungcancer. En form som kallas för asbestos. Tre centrala begrepp. Vi har gått igenom två stycken tidigare. Biomagnifiering och bioackumulering. Biomagnifiering det är när om man tittar i en näringskedja så är koncentrationen låg ju lägre ner man kommer och ökar ju högre upp man kommer i näringspyramiden. Bioackumulering, det är när koncentrationen i en organism är högre
än koncentrationen utanför. Ett annat sätt att se på UBI-ackumulering är: ökar mängden av det här ämnet i min kropp, då bioackumuleras det. Och slutligen bioaktivering. Hexan är ett ämne som bioaktiveras i kroppen. Vi har ett system i kroppen som heter cytokrom P450 som försöker oxidera ämnen och göra dem mer vattenlösliga. Och det gör det genom att oxidera det andra kolet från ändarna så att säga på kolkedjan. Men när den försöker det med hexan så blir det ett ämne som kallas för 2,5-hexandion som är giftigt för oss. Det slår ut näringstransporten i våra nervceller. Kroppens kemi då? Ja, det finns en lång rad olika saker och vi ska titta på några av de här. För vi behöver fett, vi behöver proteiner, vi behöver kolhydrater och vi behöver vitaminer och mineraler. Vitaminer och mineraler, ja, mineraler är egentligen mineralnäringsämnen. Det är ämnen som kalcium, magnesium, kalium och så vidare som man hittar i vanliga mineraler. Så när mineraler vittrar sönder så frigörs de här mineralnäringsämnena. Men de finns också då i växter och djur. Vitaminer är en grupp ämnen som det enda de har gemensamt är att de inte har så mycket gemensamt. Fett liknar varann, protein liknar varann, kolhydrater liknar varann och vitaminer är det som blir över, som vi ändå behöver. Förutom att vi ska kunna bryta ner det här och tillgodogöra oss det så behöver vi också kunna ta hand om främmande ämnen. Vårt försvar mot främmande ämnen är dels att sätta upp barriärer. Huden är vår största barriär så att de här ämnena inte kommer in. Och om de kommer in så vill vi kunna bryta ner dem. Vi vill kunna oskadliggöra döda organismer om de kommer in. Och vi vill kunna utsöndra saker. Utsöndra ämnen som vi inte mår bra av. Metabolism. Proteiner, fetter och kolhydrater bryter vi ner i kroppen. Och skapar energi i form av adenin och trifosfat. Och det gör vi i citronsyracykeln. Och vi ska titta lite grann närmare på det. Ett sätt att illustrera kemiska reaktioner som sker i människokroppen och i andra organismer är att göra en karta över de metaboliska vägarna, metabolical pathways. Sigmar Aldrich har lagt ut en interaktiv metabolic pathway map och där kan man se en massa olika saker. Här ser ni till exempel fotosyntes. Om ni tittar på de olika färgerna här, så de olika färgerna betyder olika typer av ämnen, pilar är reaktioner. Och det finns en väldig massa information här. Vi kan titta lite närmare på fotosyntesen här till exempel. Och man kan klicka på saker och ting här. ATP är adenotrifosfat som är kroppens energikälla och även växters energikälla. Här nere har vi citronsyracykeln. Det är en väldigt viktig grej i kroppen som gör att vi kan bryta ner en massa ämnen och frigöra energi i form av adenotrifosfat, ATP. Och man kan klicka på saker och ting här och få upp vad de olika ämnena är för någonting. Men det jag egentligen vill att ni ska titta på är de här små siffrorna som finns. På alla reaktioner så finns det en liten siffra. Och den här siffran, det är en referens till ett enzym eller ibland flera enzymer. Så nästan alla reaktioner i kroppen behöver enzymer. Enzymer är ofta sådana ämnen som är kodade i generna och så att kroppen bygger en tredimensionell struktur, tredimensionell molekyl som passar för att just katalysera den här reaktionen. Så det finns en lång rad olika enzymer och det är svårt att förstå hur ett ämne kommer att reagera i människokroppen eller för den delen ute i naturen. Men vad är egentligen ett fett och vad är en fettsyra? Ja, en fettsyra är en lång kolkedja med en karboxylsyra i ena änden. Fett, ja det får man om man blandar glycerol och låter det reagera med fettsyror. Så om man tar glycerol så har det tre stycken O-grupper, tre alkoholgrupper. Då hakar man på de här fettsyrorna och får då en triacylglycerol och det är ett fett. Och det kan vara mättat eller omättat beroende på om de här fettsyrorna är mättade eller omättade. Kolhydrater, ja det finns monosaccharider, disaccharider och polysaccharider. Monosaccharider är saker som fruktos, glukos, disaccharider, sackaros, laktos. Då har man tagit två monosaccharider och bundit ihop dem. Så till exempel sukros är fruktos
och glukos. Och polysaccharider är då långa kedjor. Proteiner är långa, långa molekyler som rullar ihop sig, packar sig på ett tredimensionellt sätt så att det blir en specifik struktur. De här långa molekylerna består av aminosyror som kopplar ihop sig. En aminosyra har en syraända där den där och en aminända. Och de har en förmåga att koppla ihop sig. Det här är de 21 aminosyrorna som vi har i våra kroppar. Essentiella aminosyror, det är sådana aminosyror som vi inte kan tillverka själva i kroppen. Utan vi måste få i oss just dem. Och de här aminosyrorna binder ihop sig genom att syraändan reagerar med aminändan. Och bildar en så kallad peptidbindning. Ni ser att om den där syra och väte slår ihop sig med det vätet så får vi vatten som kan lämna. Och då binder det kolet in till det kvävet. Och det kallas för en peptidbindning. Och det här är det olika kolkedjor. I och med att de här ser olika ut så, och olika vattenälskande eller fettälskande, så får vi en tredimensionell struktur. Okej, men om jag sa att vi kan bryta ner proteiner. Proteiner innehåller ju kväve. Vart tar det vägen vid nedbrytning? Jo, de här proteinerna, de deamineras, det vill säga de släpper ifrån sig ammoniak vid nedbrytning. Och ammoniak tar levern hand om och bildar urea, alltså urinämne, och så kissar vi ut det. Innan vi lämnar det här med proteiner, så 3D-strukturen är alltså viktig och den beror på intramolekylära krafter. Krafter mellan olika delar av samma molekyl. Vilket ungefär fungerar som det här med löslighet fungerar, lika löser lika. Polära delar dras mot polära delar och opolära delar dras mot opolära delar. Och laddade saker hamnar på utsidan snarare än på insidan. De feta sakerna hamnar inuti. Enzymer är ofta proteiner. Och enzymernas uppgift i kroppen är antingen att bygga ihop, som till exempel när vi har celldelning, så behöver vi replikera DNA. Och då håller enzymerna reaktanterna på plats så att reaktionen kan ske. Eller också är enzymernas uppgift att plocka isär, som är fallet i citronsyracykeln. Låt oss komma tillbaka till det här med försvar mot främmande ämnen. Varför kan ett främmande ämne eller en främmande organism vara farlig för oss? Ja, främmande ämnen kan vara reaktiva och då förstöra. Om vi till exempel har saltsyra, om vi andas in saltsyra, om vi går genom brandrök, ja då fräter det sönder våra vävnader i lungorna. Men ämnen kan också vara farliga genom att de liknar kroppsegna ämnen, till exempel könshormoner. Om vi får i oss ämnen som liknar könshormoner, som till exempel en del mjukgörare i plaster, så kan det få ganska allvarliga effekter på oss. Immunsystemet som försöker skydda oss mot det som är farligt består av olika delar. Dels har vi gränsförsvaret som är barriärer som hud, cellmembran, blod-hjärnbarriären. Blod-hjärnbarriären ska vi strax titta lite närmare på. Cellmembran, det funkar ungefär som en skolklass i en badbassäng. Om man slänger in ett stort antal barn i en badbassäng så kommer många av dem ha huvudet ovanför vattnet. Därför att huvudet gillar luft. Vi behöver luft när vi andas. På samma sak är det med cellmembran. Cellmembranen består av en slags fetter, fosfolipider, som har en fettlöslig del och en vattenlöslig del. Och då vänder de fettlösliga delarna mot varandra och bildar ett membran. Det inre försvaret kan tränas att känna igen själv och icke själv. Allergi är då en slags triggning av immunsystemet i onödan av kroppsfrämmande substans. Så vi får en större reaktion än vad som är rimligt egentligen. Och sensibiliserande ämnen gör att man blir allergisk. Antingen bara för det ämnet eller för en grupp av ämnen. En av de barriärer som finns i kroppen är blod-hjärnbarriären. Och den funkar så att om vi tittar på blod som går genom hjärnan här, så de celler som omger blodkärlet, där finns det en så kallad tight junction mellan cellerna.
Alltså att de här cellerna sitter ihop på ett sätt som gör att det som är löst här i blodet kan inte passera ut mellan cellerna, utan allting måste gå genom cellerna. Men även om det är så då att den här blod-hjärnbarriären hindrar transport av en hel del ämnen, så finns det vissa ämnen som till vissa droger, vissa mediciner, men även saker som kvicksilver som passerar den här blod-hjärnbarriären. Och vad det gäller kvicksilver då, så är problemet att om vi nu andas in kvicksilver, metalliskt kvicksilver, så kommer det ut i blodet. Och i den metalliska formen så kan det gå igenom blod-hjärnbarriären. Och sen väl i hjärnan så omvandlas det, blir en jon här, och sen reagerar det, och sen kan det inte ta sig tillbaka. Så det kvicksilver vi har andats in, det blir kvar uppe i hjärnan. Det är därför som man är så försiktig med kvicksilver. Ett annat exempel på när en barriär i kroppen inte riktigt funkar, det är med dimetylsulfoxid. Dimetylsulfoxid är ett ämne som om man spiller det på huden så tar det sig in i kroppen och genom huden. Och en liten märklig effekt av det här som man kan läsa på den här sidan är att man kan få en vitlökssmak i munnen några minuter efter man har fått det på kroppen. Och den här smaken kan sitta i flera timmar. Man kan lukta vitlök i upp till 72 timmar efteråt. Nu finns det faktiskt medicinsk användning av dimetylsulfoxid, att man tar och löser upp en del läkemedel i dimetylsulfoxid och lägger det på huden för att dimetylsulfoxid ska hjälpa till att ta med sig ämnen genom huden som normalt inte kan tas in i huden själva. Som vi har varit inne på så kan kroppen göra sig av med farliga ämnen, och det klassiska är att använda cytokrom P450-systemet i kroppen, och då hakar vi på något som gör det vattenlösligt, vi oxiderar och då kan vi kissa ut det. Och i det här så är lever och njurar väldigt viktiga, så slår vi ut lever och njurar, ja då har vi problem. Men en del av ämnena som vi försöker oskadliggöra bioaktiveras, som till exempel hexan som vi nämnt tidigare. Och skilj på begreppen bioaktivering, bioackumulation och biomagnifiering. Synergi är mycket centralt i den här kursen. Den totala effekten om man har synergi är större än summan av deleffekterna. Vi har nämnt rökning och asbest. Ett annat exempel är alkohol och paracetamol, alltså vanliga värktabletter. Kombinerar man det så kan man få allvarliga njurskador. Man får ingen ökad rusningseffekt av att kombinera paracetamol med alkohol. Det enda är att njurarna tar stryk. Det kan finnas både positiv och negativ samverkan. Så ibland så är det så att när man kombinerar två saker så tar effekterna ut varandra. Men synergi, då samverkar det så att totaleffekten blir större. Och det är ofta väldigt svårt att förutse synergi. Och tittar vi på inomhusluft så är problemet att det ofta finns många, många ämnen som finns i låga halter. Och källorna finns många olika. Till exempel har vi en massa plaster som successivt släpper ifrån sig saker. Men sen beror det på hur vi lever, hur ofta städar vi, på vilket sätt städar vi och så vidare. Och ibland är effekterna additiva, det vill säga att vi bara kan lägga ihop dem. Och ibland så har vi synergi. Vi har nämnt rökning och asbest som ett exempel på synergi. Men rökning dyker upp i fler exempel och med fler mekanismer. Jag nämnde en mekanism att röken från cigaretten innehåller massa partiklar. Och på de partiklarna kan ämnen fastna, som till exempel asbest. Och så drar vi in det i våra kroppar. Men det finns andra mekanismer. Om man röker så slår man ut flimmerhåren. Det är små grejer som rör sig i slemhinnan som gör att vi kan transportera bort saker från våra lungor. När rökaren slår ut de här flimmerhåren så kan vi inte transportera bort saker lika effektivt från lungorna. Så vi ökar exponeringen på mer än ett sätt. Så jobbar du i en plastindustri till exempel, så får du i dig mer av ämnena och du minskar transporten ut från lungorna. Så det finns flera exempel på där rökning visserligen är farligt i sig, men blir ännu farligare när du vistas i vissa miljöer. Då har vi kvar att prata om DNA, hormoner och nerver.
DNA är ritningen på hur våra kroppar ska utvecklas och fungera. Och DNA kodar till exempel aminosyrasekvenser så att kroppen vet hur vi ska bygga upp olika proteiner, olika enzymer. DNA består dels av en sockerkedja här, en dubbelspiral av socker, och fyra stycken olika baser, A, T, C och G. Ni ser namnen här. Vid celldelning måste DNA kopieras. Och vad händer då om någonting kommer i vägen? Om någonting till exempel lägger sig mellan basparen här, vilket en del ämnen kan göra, eller om något ämne binder in, ja, då kan DNA felkodas, så felkopieras. Och då kan antingen vara så att vi får en mutation som blir ärftlig om den här problemet uppstår i våra könsceller. Eller så kan det bli ett lokalt problem som cancer till exempel, som sen kan sprida sig. Hormoner är en löst sammansatt grupp ämnen som funkar på ett visst sätt i kroppen. Så hormoner kan se väldigt olika ut. Här är fyra stycken olika exempel. Och de ser inte speciellt lika van ut, tycker jag i alla fall. Epifysen och hypofysen i hjärnan är viktiga sambandscentraler vad det gäller hormoner. Ute i kroppen på cellmembraner sitter receptorproteiner. De funkar som en slags lås där vissa hormoner passar in som nyckeln i detta lås. Vissa nycklar funkar i flera lås. Så adrenalin till exempel är ett hormon som har många verkningar på kroppen. Genom att skapa ämnen som liknar hormoner så kan vi framställa mediciner som påverkar oss på olika sätt. Som till exempel förändrar hjärtrytm, förändrar vårt humör och så vidare. Av formen på en molekyl kan man ibland gissa verkan av molekylen. Om man skapar någonting som är väldigt likt så kan det aktivera. Men om den här dyrken som man har skapat, den här molekylen man har skapat, fastnar i receptorproteinet, då motverkar det effekten av hormonet istället. Låt oss ta ett exempel. Acetylsalicylsyra som finns i en del huvudvärkstabletter, de motverkar prostaglandiner. Och hur kommer det sig då? Om ni tittar på de här två ämnena här, prostaglandin och acetylsalicylsyra, så liknar inte de varann. Så vad är det som händer? Ja, det visar sig att det som händer är att den här bindningen bryts. Och det här gör att acetylgruppen kan fästa på enzymet som tillverkar prostaglandin och blockera det enzymet. Vilket gör att kroppen inte kan frigöra så mycket prostaglandin. Så det här var ju rätt svårt att förutsäga. Slutligen, nervsystemet. Nervsystemet bygger på elektriska signaler. Och för att de här signalerna inte ska slå ut varandra så behöver vi ha en slags isolering runt nervcellerna. Här har vi en bild till exempel. Här har vi en cell som har slingrat sig omkring själva nervcellen. Det här är en nervcell och en lång tråd ut här. Och sen för att den här nervcellen inte ska kortsluta med en annan nervcell så har vi de här myelinlagren här. En cell som heter schwanncell som slingrar sig omkring. Ett problem är att om man till exempel sniffar, ja, då löser man upp det här isolerande lagret och då får vi kortslutningar. Och problemet med att lösningsmedel löser upp den här fettisoleringen, den gäller givetvis även om vi använder lim till annat eller om vi målar med mycket lösningsmedel och så vidare. Ett annat problem i nervsystemet kan vara att vissa hormoner eller hormonliknande ämnen påverkar signalöverföringen. Det här gäller till exempel morfin, heroin, som påverkar signalöverföringen kraftigt. Vissa ämnen blockerar näringstransporten och vi har sagt tidigare att hexan metaboliseras till en diketon, 2,5-hexandion. Ni ser en bild här nere, hur det går till ungefär. Och hexandion här, den blockerar näringstransporten i cellerna genom att nyttja kalcium. Och
de nervceller som slås ut först är de längsta nervcellerna. De där näringstransporten är knepigast. Och de längsta nervcellerna, ja, de kan vara en meter långa för att de går då från vår ryggrad ner i fötterna. Slutsatser. Fettlösligt, vattenlösligt, det är mycket viktigt i den här kursen. Och varning för sånt som liknar kroppsegna ämnen, till exempel hormonliknande ämnen. Och varning för reaktiva ämnen och för svårnedbrytbara ämnen. Om någonting ska biomagnifieras till exempel, ja, då krävs det att det är fettlösligt och att det är svårnedbrytbart. Synergi är ett viktigt begrepp som du behöver kunna. Och tänk på att det är svårt även för en specialist att gissa ett ämnes hälsoeffekt och miljöeffekt.